Hej och välkomna till Udda Ting, en podcast om sällsamma historier, kreativitet och kreatörerna själva. Mitt namn är Henrik Möller, musiken är skapad av Testbild och det loggan till podden är gjord av Malmökonstnären Bartosz Naleczynski. Det här avsnittet ska handla om det kanske smutsigaste filmkonsten som någonsin har existerat. Jag vet inte, men om inte den smutsigaste så är en av de absolut smutsigaste, som går under namnet Eurosleaze. Och kanske frontfiguren inom Eurosleazen är spanjoren Jesus Franco, eller Jesus Franco. Alltihopa började när jag hade premiär av min film Ostens slav och boken Vägen till Necronomicon i Malmö. Då träffade jag en kille som heter Robin Stenvall. Robin Stenvall är en forskare och lektor i teoretisk filosofi vid Lunds universitet. Han har skrivit lite i Videoferox, det ökända fanzinet som behandlade just Eurosleaze, among other things. Han tyckte att det var dags för mig och honom att göra ett besök hem hos Robinson Jesus. Robinson Jesus, eller Tobias Pettersson som han egentligen heter, är en svensk artist och frilansjournalist som tyvärr fortfarande är ganska känd för sin insats i dokusåpan Expedition Robinson. Tobias Pettersson har skrivit böckerna Violent Italy om italiensk exploitation-film, The Encyclopedia of Swedish Progressive Music och en bok om Arnon Daul och nu senast The Occult History of IFK Göteborg. Han har en ganska gedigen diskografi. Först som Torbjörn Nykomlingarna från 2006, Visst svänger det heter skivan, Snusktobbe från 2006, Snusktobbe 2:an från 2007, Bête Noire, en förlorad värld från 2009, Bête Noire, det överflödiga från 2010, Bête Noire, Megatropolis från 2011. Han var en stor fantast av Eurosleaze, Jesus Franco, Bruno Mattei, etc. etc. Och mycket riktigt så blev det. Jag och Robin gick alltså hem på herrmiddag till Tobias och hans polare Ulf och gjorde en djupdykning ner i den absoluta smutsen. Varsågoda. Jag måste fråga, hur gick det till när du fick namnet Jesus? Var det direkt i Expedition Robinson eller hade det hängt med dig sedan tidigare? Det började med att jag var stort Franco-fan när jag växte upp och samlade på Franco-filmer. Och annan skräck, så kallades det för Skräcktobbe. Men sen började det kallas för Jesus. Så han hade långt hår, så här Jonsi look liksom. Allmän hippie. Och då var det några, jag och några polare, en kompis som jag försökte hos Skatteverket anmäla att han skulle heta Ragnarök i efternamn. Det gick inte. Och då skickade vi in en massa dumma namn. Och då fick jag igenom Jesus hos Skatteverket. De bara, det kan du väl inte heta. Jag bara, jo men jag har ju, vad heter det, chilensk påblå. De bara, jaha ja. Ja men då så. Men den här apostrofen Jesus, den kan du inte ha med liksom i telefonkontoret. Men det accepterade jag då. Så, och det var gratis att lägga till ett namn på den tiden. Och sen också var man inne på de här skräckfilmerna, Rino de Silvestris film Dödskommandantens kvinnoläger till exempel, tyckte man ju var jävligt bra. Så jag anmälde till, Televerket då, som det heter, att jag har fått nytt jobb. Jag är dödskommandant. Och det stod två år i rad i telefonkatalogen. Och sen ringde de och sa, vi har bytt namn från Televerket till Telia. Så nu har du inget yrke längre i din telefonkatalog. Men nu börjar han med Jesus Franco-fascinationen, för det var det första liksom besattheten. Ja, det är faktiskt ganska dumt, för att man läste om de där filmerna i den här, vad heter det, Phil Hardy han heter, som har skrivit den här horrorboken. Och han hypar ju jättemycket fransk och spansk skräck i dem där. Helt omotiverat, ja. Men som man aldrig hade sett de här filmerna, så liksom man läste det här, åh, det verkar, det är 10 gånger bättre än Halloween, det är surrealistiska, lesbiska vampyrer, man bara, åh, det här verkar så vansinnigt bra, alltså. Till slut så var jag tvungen att skaffa. Och vet, på den tiden bytte man ju bara filmer i gula tidningen och exakt, i fanzines och sånt där. Jag minns. Ja, så man kände lite folk utomlands då, så var det en kille i Frankrike som hade en Paul Sekam-kassett, Virgin Among the Living Dead. Nej, så man fick hem den där, fick ju se den i svartigt och så, och typ bara, det här är ju piss alltså. Men sen dagen efter så var jag sjuk och hemma från skolan och då hette det, tänkte jag, se om den där. Fast den var på franska, jag fattade ingenting, eller jag hade läst liksom bara i 7:an franska. Så man fattade lite grann liksom. Men, och så såg jag någonting. Fan, det här är ju hypnotiskt på något vis. Franco är jävligt hypnotisk. Och sen då, det här var, måste ju varit 88-89. För då fick man ju tag då i en delvis fransktalande, lite klippt, delvis i färg version av Faceless också då. Som är ändå en av hans liksom flådigare, mer normala filmer. Ja men det är det ju.
grejen var att när de gjorde den där så skrev han på ett kontrakt med vad heter han, René Chateau, producenten, att vi ska göra 6 filmer i samma stil. Det var ju en stor artikel om det här i Fangoria 88, att nu Franco back liksom, med en stor producent i ryggen och liksom. Men eftersom den filmen, det sker sig fullständigt. Den släpptes ju bara klippt utom i Australien och Holland och gick inte på bio någonstans. Och det gick åt helvete ju, så då fick ju Franco sparken. Och efter det så blev det ju bara, alltså Franco har inte gjort en bra film sen Faceless, tror jag. Alltså det har han inte. Och innan Faceless var det ju kanske 81 med Bloody Moon och 80 med Sodomania. Han gjorde ju bara pista en lång tid. Men man vill ju ändå se alla de här 160 filmerna ju. Och sen alla versioner. Och jag är fortfarande jättefascinerad av det liksom. Jag var så fascinerad av det, så att jag gjorde skrev en bok för några år sedan. Så sa förläggaren, det är för dåligt. Och tänkte jag, ska jag ha lite sex inserts? För det hade ju Franco gjort ju. Omotiverade sexscener liksom i boken. Men så blev det inte. Men nej, jag trodde du skulle säga att du gjorde det, så blev det skitbra. Nej, tyvärr alltså, tyvärr. Men i alla fall, så då började det kallas för Jesus ibland då. Alltså de och i den här film gänget då, men bara i Uppsala, sen spelades det aldrig. Och sen när jag skulle vara med i Robinson så upptäckte de det i mitt pass, att jag hette ju Jesus också. Och de sa så här, fan det är ju ascoolt, kan du inte heta det? Och då tänkte jag i min dumhet, ja men det är jättebra, för då kommer jag ju vara helt okänd när jag kommer ut som Tobbe sen. Då kommer ingen känna igen mig, alltså. Så det var jävligt korkat ju, alltså. Men då tyckte jag det var ett genidrag, men nej, så på den vägen ner. Så och det var därför jag hette det i det Pajas-programmet. Alltså grejen är att om man har gjort något bra, vi säger att man har varit Wassberg och vunnit någon VM eller något, då hade man ju kunnat vara stolt över det här. Men nu tycker ju alla som är ens fans, det är folk man föraktar. Alltså det är jävligt jobbigt. Men fan, får jag gå tillbaka till Jesus Franco nu, det stora ämnet. Hur gick det sen då när du liksom mer började fördjupa dig i Jesus Franco? Ja, det var ju... träffade Franco? Nej, jag har aldrig träffat Franco, inte du heller varför? Nej, vi har aldrig träffat Franco. Grejen var ju att vi semestrade väldigt mycket tillsammans. Eller man gjorde det semester. Jag tog det för att med honom en gång två gånger själv. Där man var varit ute och jagat på eskassetter. Och då åker man ju till länder där det är oklippt. Och gärna engelsktal. Så man reste ju aldrig till Spanien, för det var för långt bort. Så man åkte ju alltid till Grekland, där det var mycket oklippt och filmer billigt. Holland, Belgien. Och i viss mån England då, för att hitta gamla nazis och sånt där. Och Danmark då. Så vad de länderna alltid, man kan säga så här, man turistade alltid i länder med PAL-videosystem som hade oklippta filmer. Det var ju liksom, i 1993 till exempel, då var jag i Grekland 3 gånger bara för att köpa VHS-kassetter. Och liksom där nere åt man ju... Ja, inte SE-länderna gick... Nej, det gick ju helt bort. Hongkong hade ju också PAL i för sig, så där kunde man ju... Främst Danmark. Ja, men det var... Danmark var bäst. Ja, de var ju bäst. Det var ju mycket letterbox på fina filmer och sånt där. Men det var svårt att köpa i butikerna. Kedjor och så, då kunde man aldrig snacka med någon ägare, så kunde man inte köpa kassetterna. I Grekland däremot kunde man ha en helt ny kassettband liksom. Eller helt ny VHS då liksom. Man bara såhär, jag tar den för 200 spänn, då var självklart alltså. Ofta kunde man köpa SS Campfire för en 10 liksom. Så jag kommer ihåg när jag var där i november 93, så var jag där med 2 andra filmsamlare. Och vi köpte så mycket videofilmer, så vi var tvungna att kasta videofilmer på flygplatsen, för vi hade för sån övervikt. Och då har vi ju sett fel också. Vi tror att vi har hittat Cat's Murdering Eye av Antonio Margheriti. Så jag har köpt 4 stycken av den liksom. Och så ser man ju efter ett tag, fan, men det är ju Cat's Eye av Stephen King. Den går inte att sälja i Sverige. Den är ju oklippt i Sverige liksom. Så det var tvungen att slänga 7 stycken av den i, vad heter det, en sopkorg där. Varför köpte du många extra varje? För att man, om de kostade 20 spänn i Aten, så fick man då 300-400 gratinier. Ja, alltså jag levde på det i 2 år. Ja, det var ju så jävla god business. Jag behövde inte ta studielån eller någonting. Alltså, okay. Så jag höll bara på med det här och pluggade halvtid på komvux eller drällde liksom. Jag bodde också i Holland en vända och levererade kassetter till en kontakt i Sverige. Och det var ju också lätt att sälja de amerikanska huvudarna och så. Så vi köpte ju liksom kannibalfilmer av italienska då, men mest standardgrejer. För Franco gick inte att sälja, så de skickade ju hem till min egen adress. Jag hade en lägenhet i Uppsala som var uthyrd i Anaheim. Så han fick ta emot Franco-kassetterna och den här konstiga Fulci-filmer. Alltså som inte var... Visst att man köpte någon konstig Fulci från 60-talet bara för att man ville kunna se alla Fulci. Kanske på köpkassett i Italien eller någonting liksom. De postade också hem till Uppsala liksom. Många har ju såhär olika ingång till det här liksom, med Jesus Franco till exempel. Alltså vissa gillar det bara för att det är skit liksom. Men du gillar vissa filmer som är skitbra. Men vad är din ingång till det? Vad är det som fascinerar för dig? Är du som completist, du vill ha allt? Eller vill du bara se allt och sen behålla vissa? Ja men så var det. Man vill ju, först var det ju att han var meditativ som jag sa. Och sen såg man ju Faceless och tänkte man, han är så multitalented liksom. Han kan göra vilken typ av filmer som helst. Inte någon speciellt bra, men han kan göra lite av alldeles liksom. Och jag hade brevväxlat innan det med Umberto Lenzi.
Och Lenzi menar på att jag är ingen vidare regissör, men jag kan faktiskt göra allt. Jag kan göra krigsfilm, jag kan göra kannibalfilm. Och han tyckte han kunde göra filmer i alla genrer, men han kan inte göra giallos, han kan inte göra action, han kan inte göra någonting. Och det är ju Fulci egentligen, eller vad heter det, Franco också egentligen. Att han gör ju allting, men jävligt tacky. Men hans egen stil, det här med att det är liksom lite sleazy, han tjejer med. Och han är ju mer daring än de andra. Vi säger säger någon annan som är väldigt kackig. Armando Rosario är väldigt dålig också. Han spelar in liksom dansscener utan att ha musik i bakgrunden, så folk dansar olika snabbt och sånt där liksom. Och Fulci, eller Franco, är ju samma grej. Som till exempel den här kvinnofängelsefilmen där han spelar pappa till sin fru Lina Romay. Och hon har en flashback av incest, att han har våldtagit henne. Så de har ju filmat det i slow motion utan att ha slow motion inställning på kameran. Så alla rör sig oerhört långsamt. De springer ju så här och jagar varandra. Och du vet, och Franco råkar slå i huvudet i en lampa när han springer så här. Så lampan står i normal hastighet liksom, men han själv bara går långsamt. Och sen när de ramlar så går det ju inte att ramla långsamt. Att han vågar, han är så jävla daring liksom. Han är jävligt daring. Alltså de måste tänka på 99 Women. När kom den? Den kom 69. Ja. Den är ju sjukt vågad. Ja. Det här är 69. Av vilken anledning? I Europa. Hur menar du vågad? Att den är sexy. Sexy. Alltså den är ju extremt. Den är ju, det är ju liksom könsorgan på könsorgan på könsorgan. Den är väldigt hård för sin tid alltså. Oh. Det är 69. Ja. Inspelad i Spanien. 69. Ja, och det är ju Franco kan inte... Under Franco-tiden. Och han blir bara mer och mer vågad och stressar hela tiden liksom gränserna. Ja, ja. Och det gäller ju även italienarna ju. Att de gör ju 2-3 versioner. Det sjukaste som vi upptäckte bara för 10 år sedan var ju Martinos, om det är, vad heter den? Next. Att det finns 2 versioner. En där, det finns 3 egentligen. Men vi säger så här. I den italienska versionen, då istället för att de har morgonrock på sig när de öppnar ytterdörren och hälsar folk välkomna, liksom, okända män, så är hon naken. Och liksom, varför filma 2 saker av det liksom? Och sen i den spanska versionen av den, samma film, så håller ju, vad heter han, George Hilton på stöt på henne. Och kör lite motorcykel med henne för att sen ragga upp henne. Ja. Men i spanska versionen har hon klippt bort hela uppraggningsserien. Hon bara lägger upp sig på en gång liksom. Ja, det är så fantastiskt. Du visste vad som gick hem med de olika länderna helt enkelt. Så ja. Det fanns en tanke bakom det hela. Ja, och Franco är ju den högst lysande stjärnan i det här. Alltså att han skamlöst gör flera versioner. Och liksom, det finns en intervju med honom när han återberättar det här. Att någon, om det är... Janine Renaud och frågar honom. Men jag förstår, jag hänger inte med i berättelsen här i filmen liksom. Jag förstår inte, vad håller vi på med? Han bara, nej men det är bara för jag gör 3 filmer på en gång. Och det visste ju inte producenten heller. Herr Alan Towers, hans dåvarande producent, satt ju häktad eller någonting i den stilen. Så att han kunde liksom inte vara med och interagera på plats. Och just därför gjorde Franco en film åt honom. Och sen gjorde han 2 filmer i smyg vid sin annons, som han sen sålde till han Robert Ness, som var hans producent 71-74, Francos kanske bästa period. Och hans snuskigaste period. Sen åkte han ju till Tyskland och gjorde de här Irving C. Dietrich-filmerna. De älskar jag. Ja, jag gillar inte dem så mycket. Det är 74-76. Det är hans, kan man säga, hans psykedeliska, futuristiska period också. Och, men det är just att den här tyska nerven passar inte Franco, tycker jag. Men du kanske gillar det. Okej, han är snuskiga och ser lite mer science fiction och lite kärvare kvinnofängelse då liksom. Ja, det är lite hårdare när det är till Kimbo. Ja, lite hårdare, ja. För då är ju då, på kvinnofängelserna är man ju helt nakna då liksom, och det är mer piskor. Sen när Franco är tillbaka i Spanien och får göra till exempel Sodomania, som också är en kvinnofängelsefilm, då är det mycket mer glassigt liksom. Det är glada miner och det är, vad heter, alla brudar har hot pants och så liksom. I flera tjejer som blir våldtagen av en hund vet till för det. Så det är ju hårt liksom, men det är ändå med glimten i ögat. Killing Barbies. Men vet du vem som är med där? Och det är som är så kul, vad heter hon? Maria Angela Giordano. Och hon var ju skitsexig i de filmerna. Men eftersom hon var producentens fru, så var hon alltid som råkade ut för de hårdaste grejerna. Fick sina ben avsåg när hon var naken. Fick ett grillspett i fitta. Fort så jävla illa liksom, i de här filmerna. Alltså det är hemskt. Alltså det är beskriven som, skulle vi säga, Francos blöda. Alltså det band som är ute i skogen och kuta, den är... Nej, det är som faktiskt bra. Men därför, Maria Giordano är med i filmen 20 kilo senare, men fortfarande jävligt snygg. Så här, 25 år efter sina liksom hennes, vad ska man säga, hennes peak years med Gabriele Crisanti.
Så hon är tillbaka och gör en film med Fulcher, eller med Franco. Och jag blev så jävla glad för det. Jag tyckte att, åh, vad kul att hon liksom still going strong och gör de här... Vad är den bästa intervjun du har läst om Franco? Den mest underhållande? Han försöker vara lite rolig, men jag tycker inte de är så bra de här. Jag har ju läst alla som var i Fangoria då på, och Gores och sånt på 80-talet. Alla som är på engelska kan jag väl säga att jag har läst i alla fall. Men... jag tycker inte han är så kul alltså. Och samma den här Lina Romay, det finns ju en intervjubok med Lina Romay som heter The Lina Romay File, som också är jävligt tråkig. Alltså, de bjuder inte på så mycket på sig själva som man kunde önska. De erkänner ju att de inte är några höjdare liksom. Och som Franco säger i en intervju, Miguel Merino, hans karman under den nästa perioden, han säger så här: men Franco, fan, det här håller ju inte. Det har ju börjat regna, så vi kan inte fortsätta filma. Och då säger Franco: nej, men du vet, jag lämnar inte ut manuset till biobesökarna, så det skiter vi. Ja, det är jävligt svårt. Och mig går ju ut på att liksom, hans tidigare musa Solda Miranda då ska inte sättas på något sätt i liksom mot Lina Romay, och så att det uppstår någon form av konflikt. Jag vet inte, var, men det, var de med i samma film någon gång? Nej, de var aldrig med. Alltså, hon dog ju alldeles tidigt, Solanda. Hon dog efter The Devil, va? The Devil från Akasawa, ja. 70 eller 71. Ja. Ja, precis. Och då träffar han ju Lina Romay precis då. Okej, efter hennes död. Ja, och man kan säga att han hade, vad heter hon, Britt Nichols, lite däremellan. Ja, men det är bara fan. Ja, hon är bara med i tre filmer. Och som Franco sa då, är när hon, Britt Nichols, när hon blev känd med den här The Demons, Sex Demons, där hon spelar nunnor som är jävligt kåta. Så var hennes man, eller hon träffade en man då som inte lät henne vara med i filmer. Och då sa Franco: ja, han var så jävla konservativ, hennes kille, så she wasn't even allowed to play the role of a nun. Så Britt Nichols försvinner ju 72, och då tar Lina Romay över fanan, kan man säga. Den olympiska elden hos Franco. Och hon rivstartar ju faktiskt med La Fille Dracula och Malediction to Frankenstein och Les Demons, så det är hennes sista, ja. Den här boken du pratade om innan. Ja, du det här är Obsession, ja, precis. Obsession, ja. Varför är den så jävla bra, den boken? För att de går igenom alla filmer bäst de kan. Och det är en task i sig själv, helt enkelt. Ja, på den tiden var det ju oerhört starkt alltså. Men nu ska vi se, hon drar ju igång här med Placida Trois, som är en remake på The Most Dangerous Game, som filmat sig första gången 33, som skrevs ju på sent 1800-tal, ja. Och sen är hon ju med i La Comtesse Perverse till exempel. Ja, den är oerhört stark. Och sen gjorde hon några Amazon-filmer där, och då läste jag faktiskt en artikel om att Franco, han är så rasistisk när han är utomhus, att så fort han är ute i djungeln så bara tycker han illa om svarta liksom. Och det är lite sant, så att jag gillar faktiskt inte de filmerna heller. De är ofrivilligt dumma liksom. Och han är så låg budget liksom. I en av de här kannibalfilmerna så blir ju, vad heter han nu som spelar huvudrollen i den där, i Cannibals, han blir ju avbiten armen i början av filmen. Så resten av filmen springer runt med den bakom ryggen. Och det blir ju så jävla påtagligt i slagsmålscenen att den sticker ut fram en hand och, nej, det funkar ju inte alls. Men också att när de är i djungeln vid ett tillfälle så ser man ju ett cykelställ jävligt tydligt, för de är bara inom buskage där utanför Madrid alltså. Det håller ju liksom inte. Men sen i alla fall, La Comtesse Noir, och den starkaste från den här, ja, de kallar det här i boken The Porno Years. Farpräst. Ja, men den är ju stark. Men vad heter det, Lånade Exorcist till exempel, Lina Romay förstår ingenting, och sen plötsligt har hon en massa krabbor som flyter ut ur hennes fitta. Och den fanns ju bara i södra Belgien, i Sekam på franska liksom. Så den fick ju mamma bara se på franska. Bokstavligt talat se krabbor, ja, komma ut ur, ja, hennes vagina, ja. Och den var ju så jävla svår att ta. Det var ju bara en kille i Varberg, en gubbe i Varberg som hette Bo Nilsson, som hade ett original på den där, som hade gett 2000 spänn för i Belgien 1993. Men liksom, och det gick inte att kopiera den eftersom den var på Paul Sekam också. Men herregud, vilken stark film alltså. Nu går den ju att se på, nu tror jag det finns någon DVD-bokslut på den där. Det coolaste videobolaget som släppte mycket Franco i norra Belgien, och som i alla fall var inte Sekam, hette ju Sweet Home Video. Och så deras logga kändes väldigt bekant. Och då såg jag att de har ju bara tagit VHS-loggan och gjort den bak och fram. Det var ju så jävla cheap. Jag skickade ju många brev till dem, men jag fick aldrig svar. För det fanns ju en stor samlare i Danmark som hette Lars någonting, som hade en tidning också som hette, jag kommer inte ihåg vad den hette, men han, i alla fall, hans artistnamn när han bytte film var Dracula Lars. Jag var hemma hos honom en gång efter en tågluft, så fick jag stanna till där, och han
liksom ville visa upp sina kassetter och vad heter det. Han hade bland annat då City of Living Dead. Den enda versionen av City of Living Dead var ju den japanska versionen, men då var ju fittorna riktigt de blurrade. Så man var tvungen att ha en dansk kassett, för den har du också lite liten box. Och den hette ju Gys på Gys på Gys. Och man släpper det här skitbra. Det är City of Living Dead med Franco. Fullskiss, ja. Var det fittor i den filmen man snackade om? Det är väl något naket i den som gör att den är, vad heter det, blurrad. Eller om det är... Eller är det något fel? Det är något fel på den här japanska laserdisken i alla fall. Ja. Nej, men det var ju könshågan man fick visa. Ja. Så om de var rakade så var det okej, men könshågan fick aldrig visa. Men är det så att den japanska versionen av den då är blurrad på den här, vad heter det, dockan? För de har ju en upplåst på dockan vid ett tillfälle. Att det var den som blurrade. Och det är just därför man kunde inte ha japandisken på den heller. Utan man var tvungen att ha den danska kassetten, Gys på Gys på Gys kassetten. För det var ju den absolut flottaste kassetten i Europa på den tiden alltså. Ja, så varför då? För det var ju bara den enda, för det var bara då man såg borren när John Morgan blev borrad. Okej. Okay. För då var det en letterbox. Och det fanns ju bara, den oklippta versionen fanns ju bara i Holland och Danmark. Och Holland var ju fullspinn, så man var tvungen att ha den danska kassetten. Gys på Gys på Gys. Jag var ju på Roskilde 91, som var ju den näst regnigaste Roskilde någonsin. Till och med band ställde in. Och så varje dag så åkte man in till Köpenhamn och köpte videokassetter. Och var ju framförallt på jakt efter den där och den här Frankos Jack the Ripper. Det är också den enda kassetten. Den enda versionen av Jack the Ripper med letterbox på den tiden. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men de här danska filmerna har ju ofta jävligt cheesy namn. Vi säger till exempel Dracula AD heter ju Vampyren jagar hotpants. Horrors Keeper of Oil Shakes heter ju Haremets slavepisker. Och New Creeper då, Blodig våldtäkt. Med annat artwork, alltså vilken, oj oj. Jag, eftersom jag tycker så jättemycket om de här gamla affischerna som till Fulci-filmerna och Giallos generellt, så kontaktade jag ju målaren som gjorde de här affischerna på 70-80-talet. Och, som heter? Enzo Ciotti. Och då köpte jag först köpte jag ju Blade in the Dark-målningen. Och sen så blev jag törstig på ännu mer och då köpte jag även Venetian Black av Ugo Liberatore. Originalmålningen kostade mig 40 000. Och då sa jag, fan du får ge mig en sweetener till den här liksom. Och då gick vi igenom hans lager och då visade sig att han också hade originalskissen av New Creeper kvar. Och då fick jag köpa den, eller han slängde med den på köpet. Och roliga med den här skissen då är att den är starkare än hur den sen blev som målning. I och med att hon har inga trosor på sig, det är det som är skillnaden. Och han har lagt ner ett väldigt stort jobb på att måla hennes könsorgan. Vad tror du det hände med Franco sen den här senare år? Hur ser du liksom utvecklingen de sista åren av hans liv? Efter han fick sparken där av René Chateau 88 då, efter, vad heter den, Faceless, så gick ju hans karriär på tomgång. Och då kom ju samtidigt också digitalkamera och sånt där. Och just därför började han göra jävligt kackiga, typ super-VS-filmer. Bland annat då den där som vi snackade om innan, Killer Barbies. Och någon typ av djungeläventyr. Där Franco, han är ju ändå, man får ju ge honom att han är faktiskt, han är ju inte rädd. Han kan ju göra vad som helst liksom. Och just därför den hela filmen har ju ingen dialog, utan det är bara en kommentator som berättar vad som händer. Hon springer och jävligt skraj, men hon springer bara och joggar lite drött sådär. Och liksom, nu kommer hon snart bli uppäten, och så blir hon inte det. Alltså, den håller inte ett spår. Alltså, och det är nog bara de två, de här senaste, sista Franco-filmerna från sent 90-tal jag har sett. Den till och med från 2000-talet alltså. Mm. Jag såg Johan Karlsson, han som hade den här tidningen Video Ferox. Han samlade även Franco sista åren där 2000-talet. Och det är ju osebart alltså. Han gjorde någon actionfilm där också. Någon polis till, och han kan inte göra action. Han kan inte klippa snabbare än 5 sekunder liksom, så att, och de riktigt gilliga, alltså hans 50-talsfilmer, det går inte heller, så jag tycker. Alltså Dr. Orloff och Sen så drog vi in till stora rummet för att äta våran herrmiddag. Det blev köttfärssås och spaghetti, folköl och smuggelsig. Jag försökte dra in lite på Bruno Mattei, men det fanns inte så mycket att säga förutom att han verkligen är sämst. Och att han är det lägsta av det lägsta i Italien, som följande anekdot förklarar. I Argentos och Luigi Cozzis gemensamma butik, vad den heter? Profondoso. Ja, precis. Ja, just. Ja, de hade ett museum i källaren som det kostade pengar att gå in, men vi brukar bara lägga våra väskor där. Mm. Det var ju liksom så oengagerande. Men de hade också en ganska ung anställd, han var ju typ i vår ålder. Ja, som ville göra film. Han ville göra film, ja. Han hade gått på en filmskola. Och då hade han gått med Bruno Matteis son. Och Bruno Matteis son hade mörkat att Bruno Mattei var hans farsa. För att det var så oerhört genant. Då kommer jag aldrig få jobb i branschen. Alltså Bruno Mattei har bara gjort kopior på Tinto Brass grejer. Mer eller mindre. Alltså han har gjort kopior på Caligula. Skulle du komma ihåg, han har gjort Salon Kitty. Han har gjort
Han har gjort två Caligula-filmer. Men nu kom liksom den här fascinationen av Bruno Mattei. Liksom, jag är ändå liksom så här, lite fan i skärmen. Han har aldrig fastnat så riktigt med ändå. Nej, liksom, jag vet det. Men han är inte vidare. Nej, men eftersom man gillade all italiensk genrefilm så var man tvungen att liksom se hans film också. Och han i den här SS Girls är väl ändå briljant någonstans. Det är ju bra. Det är bra faktiskt. Ja. Alla de här SS-filmerna är ju bra. Alltså, men jag har sett den sista filmen, den zombiefilmen, den sista som blev färdigställd. Zombie 4 After Death. Mm. Nej, 2007 blev den. Oh, oh, oh. Nej, Zombie Island eller vad fan den heter. Nej, jag har sett. De har snott repliker rakt av från filmen Aliens av James Cameron. Och de har snott musiken från Aliens och de har haft zombies istället. Det är exakt samma handling. Och det är... De har snott bilder rakt av från Hunt for Red October. Alltså, men man kom, ibland kommer man undan med stöd, ibland inte. Titta till exempel på den här svenska skräckfilmen Skräcken av tusen ögon. Natten av tusen ögon. De har ju snott soundtracket av Sergio Martinos film Next. Det är ju oerhört skabbligt ju. Men det är väldigt få som känner till det. Det var mycket värre när Anton Abele snodde ett tal av Obama för några år sedan till exempel. Och sen var tvungen att sluta med politiken. Den är ganska rolig. Du måste berätta när du träffar Fortis dotter. Ja just det, vi var hemma hos Horisdotter i en fantastisk by som heter Bracciano som ligger 7 mil utanför Rom kanske. Mm. Ja, vi åkte tåg dit i alla fall, men Furcio var inte hemma. Men hans dotter, de bodde tillsammans i en trea utanför Rom och skyllde på att typ blattar hade tagit över stan. Just därför förvästningar lägenheter till riktiga romare, som hon uttryckte sig. Hon var ganska tattig också. Tärningar tatuerade på halsen som jag minns det och var liksom rätt sleazy i största allmänhet. Mm. Nu blåser du upp till ännu mer. Var det inte så? Det var typ någon tråkig tatuering här kanske. Nej, hon hade jättemycket fula tatueringar. Nej, hon var väl inte, hon skröt mest om att hon var polare med Quentin Tarantino, ja, eller hur? Nej, han som gjorde Killing Show, vi var nöjda. Ja, vad heter han nu? Roger Avery. Ja. Ja, det skröt hon om, ja. Och de hade, men hon har också träffat, och träffats, men då har de även träffat Quentin Tarantino på en båt. Mm. Och det var man jävligt mallig över. Och sen var det då, var det så att de var i Big Talks fullt med att agenten skulle producera en Fulci-film var det ju. Mm. Och, men den hände aldrig, tror jag. Wax Mask, ja. Ja, de kanske gjorde en film tillsammans sen. Nej, det var så just Schiavoletti som fick regissera filmen sen när Fulci dog. Och ändå värre. Men jag tänkte att Fulci skulle regissera den. Men vi ska säga så här, att när jag var där och träffade de här gökarna så hade vi ju helt... Vi gillade ju gamla italienska filmer, men de här nya italienska filmerna, vi var inte intresserade av att prata om någonting efter 81 i alla fall. Liksom. Mm. Så de ville snacka om... Vi säger Phenomen eller Cat in the Brains, för att man stoppar det liksom. Sergio Martino kunde inte ens komma ihåg vilken ordning han gjorde sina filmer i. Nej. Och han bara, jag gör tv-serier nu liksom. Vi var, men inte fet att göra film. Han bara, ja men två tv-avsnitt är ju som en lång. Och han bara, men kom igen. Och så började vi snacka lite grann om Next. Vi sa ju, fan, på vägen hit så var vi i Wien och besökte den här parken och spelade Next i det här mordet. Han bara, jaha, kul för er liksom. Ja, nej, det är inte bra. Han hade också världens största mobiltelefon. Den var stor som en mjölktet, ja. Som gick runt med liksom, hängande på byxorna. Det var fantastiskt. Och han bara, vilken jävla otur ni har, sa han. Franco Neri är på väg hit. Men han ångrar sig. Och när vi var på hans kontor, vi bara, ja, det var jävligt tråkigt. Men du kom ihåg det här. Nej, att Franco Neri skulle komma. Ja. Det var det fint att säga. Jag kommer ihåg typ att Al Klimmer säljer verktyg på en loppis i Rom. Ja. Men om vi var på den loppisen, vi träffar aldrig honom. Han säljer typ hammar och sånt. Han säljer hammar och sånt. Nej, men han har typ ett stål där han säljer lite verktyg och sånt. Var någon som sa typ, han kan hitta honom. Nej, den hörde jag fel. Det här är Al Klimmer. Vad fan är han heter? Pierre Luigi Conti. Ja, men det roligaste var väl att vi fyllde och åkte med Julio Questi. Mm-hmm. Som lite krökare till. Och han kunde inte ord engelska nästan, så han var ju väldigt svår att umgås med. Nej, men du sa att du kan spanska, och det sa han att typ, jag kan lite spanska, och så gick det inte så bra. Och så försökte vi prata på det viset. Det roliga var med honom, men han bjöd ju på sprit. Han bjöd på sprit hela tiden. Han var ju lite krökare, både på barer och hemma. Och även i sin bil vid ett tillfälle. Men det kommer jag ihåg, men vet du, det var hans lägenhet och han ville typ whisky. Ja, men han i alla fall var ju så fin. Så att... han kände ju inte till vem Dora Argento var. Men sen gav hon oss en tidning som handlade om hur hur Django Kill var klippt i olika länder. Och då var det ju fan Deep Red på omslaget. Och men då, inte ens då kunde han erkänna att han kände till vem, vem Argento var. Och det andra var ju att han var ju med i en film av Pasolini. Som skådis? Ja, som skådis. Mm-hmm. Och då sa vi det, men du är skådis också? Nej, sa han, jag känner ju honom.
ungefär som att jag är i skådespel, skulle inte falla med, det är för dåligt liksom. Men eftersom vi är polare så är jag med i den här i alla fall. Vad heter det, Uchirachi och vad heter det, små och stora fåglar från vi gör Exorcisten med porr. Och så bara, det går ju sjukt bra som helst. Ja men det, man bara, just öppningsscenen, alla sitter vid en middag, bord och käkar. Och sen vad heter det, flyger in en demon där. Och vad händer? Och julfen bara sprängs på en kille. Och någon tjejs, vad heter det, dekoltage rycks upp liksom. Sen blir alla kåta som fan liksom. Och det är en tjej som suger av sin pappa så han dör. Nej, sen, farbror. Sin farbror, okej, okay, det är lite lindrigare. Och en nunna som blir onanerad som hon inte kunde ta livet av sig. Och ja, det är Marianne eller Daniel förut som alltid råkar gilla ut. Superbra film. De har Malabimba VHS-kassetten i skyltfönstret på en videobutik i Rom. Och jag går in och säger, eller vi går in där och säger, jag köper den. Och de säger 50 000 lire, tror jag. Jag cashar. Och sen säger de, eller så ger jag tillbaka 35 000. För det var bara 15 000 lire. Och då tänker man, det var ju så här billigt, det kostar bara 70 spänn. Så vi bara började liksom köpa allting i butiken. Och då ångrar han sig och kommer på att fan, det var ju för billigt. Så att, då får vi inte köpa någonting mer. Eller vi köper någon kassett till kanske. Nej, det var något problem. Ja, för de hade ju porn och killer och liksom lite annat fluff där inne. Jag tror vi var tillbaka också. Vi var ju i Rom en månad och försökte köpa... Jag vet, jag köpte en sån dålig... Men alla de här mötena ni hade med producenter och grejer, var det av fanintresse eller var det också en del av den här själva business? Nej, det vi ville ju att vi skulle göra det var, film vi var ju lite... Va? Vi ville att vi skulle göra film i Italien. Ja, ni hade en dröm om att själva göra film. Ja, vi hade en övertygelse om att vi skulle... Vi satt ju i ett och ett halvt år och skrev ett jättebra filmmanus. Fantastisk film. Som heter Heirs to Perversion, som handlar om perversionens arvtagare. Som var liksom en metafilm som... Också var ett, en hyllning till en hyllning till italienska 70-talsfilmer, samtidigt som det var ett kammarspel med många inblandade, och det var lesbiskt, det var incest, det var fällor. Det var väldigt tät fallkongress med inslag av Bava och Franco. Tyckte vi då. Och lite mer dumheter och hardcore inslag. Och det närmaste vi kommer att producera den här filmen, först träffar vi en producent som heter Silvio Formesano som... Ja, den är stor. Vi skulle träffa honom på ett torg vid Trastevere. Han hade på sig en rosa t-shirt. Han sa så här: ni kommer känna igen mig, jag har en rosa kort skjorta och kommer på skoter. Men det vi träffade alla... 50 sådana gubbar innan han dök upp. Det var till och med att vi stoppade ett gäng sådana som blev arga på Uffe. Vad håller du på med? Jag försökte gå i vägen för oss liksom. Jag var tvungen att gå fram till en kille på skoter. Och han bara typ, vad fan snackar de om? Ja, nummer 51 med rosa sportskjorta och skoter visade sig vara den här Silvio Formesano, som tur var bjöd om till bira. Men svettades ymnigt från sin näsa, om de minns det. Ja. Och berättade att på 17 gjorde det 270 filmer om året i Italien. Nu görs det 27 filmer om året. Ja. Bara de flesta är Christmas movies. De släpps i december och är så här feel good liksom. Och då märkte man att han tänkte göra Astro Perversion med oss alltså. Men Yodamato hade kunnat ställa upp. Ja, och sen Yodamato då, han var ju den som var mest intresserad av det här manuset. Så vi på hans kontor då, när vi har blivit lite friendly med Yodamato, och istället för att vi säger bara Mr. Aristide, så säger han så här: call me Joe. Och då blir det lite mer avslappnad och då vi får hänga lite grann med, vad heter hon... hon som har kasat några av de här filmerna. Vad fan är hon heter? Donatella Donato. Donatella Donato, ja. Och liksom lite friendly där på hans kontor. Vad heter det då? Heter det... Och den roliga grejen när du glömmer av, glöm inte av det här typ, när du frågar henne. Typ, vi ska göra en ny film så. Då gör Yodamato bara porr. Och du frågar sig typ så här typ. Yes, tänk inte på att det är porr. Så hon, säga, hon är en sån tjock kvinna med mustasch i 50-talen. Och Tobbe frågar så här. Are you in the movie? Hon bara, svarat. det var kärvt. Men i alla fall, Yodamato blev i alla fall så intresserad av vårt manus och vårt engagemang att han sa det att nu får ni ju skriva om ert manus till ett tresidigt synopsis, så ska jag skicka det till mina japanska medproducenter och på per fax. Nej, så vi fick låna en jättetrött PC från något tag där och skrev om då vårt fantastiska 50-sidors manus till ett tresidigt synopsis, och sen faxades det iväg till Japan, och sen var inga svar på det liksom. Och då visade sig att nej, han skulle göra en ny porrfilm istället i Viterbo, som är någon flott by då utanför Rom. Ja. Och då tänkte vi att då är vi med i den då. Vi vill ju ändå jävligt gärna breaka på den italienska marknaden. Men jag tänkte att jag kan nog inte ställa upp i porr. Uffe var lite mer osäker. Till slut tänkte Uffe, jag gör porr. Va? Nu hittar du porr? Nej, det gör jag inte. Du tänkte visst göra porr, Uffe. Ja, för Damato. Och i efterhand hade jag också gjort. Jo, men du kan ju jobba med det. Du behöver inte vara med på filmen. Nej, men jag vill ju bara sladda. Du skulle ju liksom act. Nej, jag tänkte också typ mer så bara sladda. Koka kaffe och åt en legend. Ja. Det var ju så här. Vi åkte ner till Italien tillsammans.
Jag, vad heter det, hade ju ändå en tjej kvar i Sverige och en lägenhet sådär. Uffe hade gjort sig av med allting. Han hade ju bara en halv back LPS hemma hos sin mormor. Mm. Och alla sina pengar på mitt visakort. Så han tänkte att nu är det Italien or die liksom. Ja, det var det jag tänkte. Så han ville jävligt gärna breaka. Och när vi inte kunde bli filmregissör och manusförfattare så kunde vi kanske bli skådespelare och då kanske eventuellt också porrskådis. Så resonerade Uffe då. Han kanske försöker mörka det nu, men det var så det var. Hör du faktiskt hittat. Nej, det. Och sen blev det så, tyvärr då, vi sov ju mycket ute och så. Och på tåg. Ja, vi sov på tåget. Ja. Tillbaka. Så det var jävligt trögt. Så till slut så började min framtand sitta löst. För att vi åt ju bara skit alltså. Vi åt ju inget vettigt. Vi fick ju hålla igång det liksom. Du tror du behövde svensk mjöl liksom. Nej, så jag tänkte jag åker hem till Sverige. Pengar tog slut precis i Köpenhamn. Så jag var tvungen att tigga pengar för att åka över till Malmö med flygbåten. Det var jävligt tråkigt. Men Uffe var ju kvar i Italien och försökte breaka inom italiensk filmindustri. Nej, jag stannade där en dag till för att jag skulle gå in och kolla planscherna. Och då köpte Uffe biaffischer för... Jag köpte planscher för 10 000. Egentligen 12 000. Vill investera pengar. Och kom hem med två stora rör så här. Bara, hämta mig liksom. Det blåste alla pengar jag hade kvar. Mm. Det var tungt alltså. Men då är vi fortfarande kvar de här affischerna. Och Robin har ju många av dem och jag har några av dem. Ja, jag har inte så många kvar längre. Sittad, jag har också här. Jag har över 100 affischer. Det är helt sjukt alltså. Jag sålde mina, vad heter det, House and Resort Park affischer på Tradera här nyligen faktiskt. Men de är liksom, det är bara foton på nakna brudar och rakknivar. Det är för hårt liksom. Man kan inte vara... Kommer man löst? Strappar man löst? Ja, man gör. Där hon har liksom någon typ av SS-örn istället för BH. Det är ju starkt alltså. Det är en av de tre SS-filmerna som utvecklar sig på tåg. Mm. Det är en jävligt charmig genre. Och så finns det två terrorfilmer som utspelas på tåg också. Yeah. Nightly Murders med det bästa soundtracket av den tidens absolut största artister ju. Demis Roussos sjunger på Morricone soundtrack. Det är ju fantastiskt. Va? Ja, det är det som är ledmotivet i Nightly Murders. Mm. Finns bara på en singel som kostar 1000 euro. I vilken film? Night Train Murders. Okay. Vem har gjort det? Är Aldo Lado kanske? Ja, det tror jag. Som har gjort Lado, ja. En jävligt hård terrorfilm. Alltså där liksom, inte bra, alltså. De tvingar folk till sex som bor på tåg. Ja, det tycker jag är jättebra. Däremot gjordes ju en senare terrorfilm på tåg som heter Terror Train. Och de tar ju över en vagn. Men sen börjar de spela kort och kasta tärning och dricka lite öl. Liksom. Det är men det är nog den jag tänker på. Ja, men det är inget drag. Ja, det är det. Just det, just det. Jag tror Uffe har träffat honom också. Vad heter han som spelar huvudrollen i den? George Eastman, men är det inte? Nej, utan det är en annan show. Men vad heter han? Han är mörkhårig och är lite sexig än George Eastman. Men det finns ingen som är... Jo, men det är George Eastman. Det är George Eastman ju. Alltså, han var brottare, ja. Men som ville bli konstnär, men som motvilligt var tvungen att bli skådis i några dramata filmer. Och sen fastnade där. Jag ringde honom från, vad heter det, från en sån payphone i typ en telefonautomat. Och... Han vill inte snacka om det så mycket. Han nej. Bara, jag är så upptagen så han bara, vad vill du prata om det här med gamla filmer så? Ska vi göra en intervju? Han bara, nej. Jag håller på att måla om hemma så jag är busy liksom. För han pallar inte. Men det roligaste han var inte alls intresserad. Han tyckte att... Tänka dig alltså, hur länge de med de gamla. Ja, men det roligaste samtalet då är ju Lorraine Sell som spelar i Cannibal Ferox och... Ja, jag frågade henne. Hon vill inte vara med och prata. Nej, vi ringer henne från Ostia stationen. På telefon, kioske. Och hon bara, vill ni snacka om det liksom? Nej, men vi vill snacka om Lars Hallsson efter och Terror First. Och bara lägger hon på luren. Och sen och nej, hon är tyst ett tag. Vad ska det vara? Ja, det var du kanske snackade. Jag brukar tänka hur många samtal Laura Games har fått liksom, angående Troll 2. Troll 2, jag har den hemma. Troll 2 är hemsk. Alltså det är ju... Det är liksom... Vad är det han? Gariazzo, vad är det? Nej, det är han, det är också en jävla pajas. Det är Claudio Fragasso. Claudio Fragasso. Men han är dålig, ja. Men det handlar om den här typen när de återupptäcker den i USA typ och vill att han ska komma dit och så tänker han bara såhär fuck this some recognition. Och sen så visar det sig att de, när de tittar på den så skrattar de åt den. Han bara jaja, why? Jag förstår inte varför inte folk diggar. Vissa grejer var ju roliga men det här är ju allvar. Så, de fattar inte. De förstår inte filmen. Vilken är den smutsigaste Eurosleaze-filmen som ni har sett? Fast det är Spia helt överlägset. Aldrig hört talas om. Fast det är Spia, den har bara gått på bio en gång i Danmark. Då heter den typ Satans spion eller någonting. Nej, men då har de i alla fall gjort scener som folk trodde var äkta tortyrscener. Alltså som är någon typ av laboratorium i militärmiljö som är så jävla läskiga. Så att jag såg dem först på 90-talet och tyckte det var fruktansvärt alltså. Ja, den finns på typ Star Video bara. Och det var en dålig film eller vadå? Ja, den är jättedålig, men just att de har de här fruktansvärda scenerna som man kräks av liksom. Så det, vad sa du att det hette den här? Fatsa det spia. Det blir väl typ spionens ansikte eller någonting. Ja. Ja. Det
det sunkigare än Jalla Venezia. Ja, ja, det är ojämförbart. Alltså. Det här är ju, det här är man inte se. Det är inte roligt på något vis. En film man tyckte var jävligt snuskig och slämmig var ju Beast in the Heat. Ja, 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 det är ju roligt. Ja, och det sa den här professorn i filmvetenskap, Olle Sjögren, på 90-talet. Det här är ju en komedi. Och då tänkte jag, nej, han är dum i huvudet. Men nu har jag fattat det, eftersom den är en komedi. Vadå, den här kommandanten där heter ju Dr. Crash. Och när liksom, då är det en massa SS-officerare som blir kåta då när, vad heter det, han, Sarl Boris våldtar någon tjej och vi äter hennes könshår liksom. Och då han blir kåta där. Ja, och då säger ju, vad heter det, Dr. Crash då, killar, skärper, a Nazi officer shouldn't be exacted by any spectacle. Och då var det här, åh, förlåt. I Italien, fortfarande på 90-talet, så var det ju så att det fanns en helt annan syn på kvinnor än vad det gör här. Då var det ju en ja, sån här veckotidning, en sån här glassig veckomagasin. Omslaget är Tinto Brass, stor och glad. Framför honom står en naken tjej, han står och håller henne på bopparna såhär, liksom typ på Se och Hör. I Rom, sommar 95. Och också så fick jag, jag vet inte vad du hade fått den ifrån, en italiensk porrtidning. Där, vad heter hon, Alessandra Colombatto, hon som spelar i Devil's Night med de här. Där hon gör ett utvik iklädd nazi-uniform. Det var jävligt starkt alltså. Vid ett tillfälle så träffade Uffe och Tobbe Possession-regissören Andrei Chulavsky. Finns det någon bra film än dina filmer? Han bara, nej, det gör det ju inte. Min son har gjort en okej film, men liksom, annars är det bara mina filmer. Liksom. Men sa han verkligen det? Ja, allting han var ju piss liksom. Ja, men jag får, han var ju rolig också på något vis. Han var ju rolig. Om sina fruar, han var ju mallig för sina, han legat med snygga tjejer och sånt. Nej, men han tyckte att han hade ju en rolig syn på det med typ kvinnliga skådespelare. Han sa det typ så att de är inte bra så, om de inte är sjukt olyckliga. Ja, han är ju extremt misogyn. Alltså. En annan som också är oerhört misogyn, som jag faktiskt av Andrea Bianchi, är ju den här Cry of a Prostitute. Det är ju så att den här maffiabossen som spelar som Mario Landi, som faktiskt gör mycket snuskiga filmer, men han spelar ju en maffiaboss som är ihop med Barbara Bouquet, som jättegärna vill ligga med hjälten då, som heter Henry Silva, ja, precis. Och första gången hon flörtar med honom och äter en banan väldigt sexigt så vid matbordet, så tänker jag, nej, men jag skiter i det. Men sen vill han gå upp och dricka vatten på natten när han sover hos maffiabossen, och då kommer hon upp och vill ligga med honom. Och hon säger, om du inte gör det så kommer jag skrika på, kommer jag skrika rape. Han bara, okej, okay, då gör vi det my way. Och så är det en öppen gris som är styckad i där inne i rummet. Så han bara slår in hennes huvud där och sen bara sätter han på henne. Hon bara, nej, vad gråter som fan. Och sen när filmen är slut och alla döda utom han och hon. Så vad heter det, så hon bara, nu får du ligga med på riktigt. Han bara, okej, okay. Så bara sliter av sig bältet och bara piskar henne så hon dör. Jävligt svårt att se en oklipp, tror. Men nu finns det en oklipp på YouTube. Vilken film är det? The Ones Who Count. Ja, The Ones Who Count. Cry of a Prostitute. Den finns nu med engelskt tal och italienskt tal när det inte finns översatsade. Och den är ju stark som fan. Och det börjar med att de smugglar knark i döda barn och liksom i bebislik och sådär. Den är skitskev alltså. En av bandet är en annan jävligt misogyn film också. En av bandet, ja. Ja. Vad heter jag ser också säga det typ att det har du sett den? Det är en tätare version av Taxi Driver. Ja, det faktiskt är det på min av Taxi Driver. Det utspelar sig i New York och han ska rena the streets. Ja, det är en våldtäktsman då som kommer och sätter... Det är inte en våldtäktsman, han har bara lite speciella idéer. Han har lite speciella idéer. Så han har inte, han renar bara. Han tror love and money på alla som han spänner på. Han sätter fast den i handen. Och det här syns då i filmen kan vi tillägga. Det är love and money ser alltså. Den är ju jävligt stark alltså. Vilken film är det nu? Waterpower heter den också. Waterpower, eller NMA Bandit. NMA är ju love and money. Ja. Sen så spårar grejer ur och det blir ingen mer ljudupptagning. Men jag är rätt nöjd med det materialet som jag fick. Det blir ingen seriös dokumentär som det brukar bli på de här avsnitten. Men det blir en rätt bra sleazy presentation av Eurosleaze-genren över mattuggande och slafsande i micken till tonen av folkölsburkar som öppnas titt som tätt och doften av mentolsig från Bagdad Livs på Möllan. Avslutningsvis så tänkte jag ta med en liten bit som har väldigt dåligt, väldigt lågt ljud, bara för att det var en kul anekdot där Uffe berättar om när han träffade Lucio Fulci. Blessed his feet. Ja, men han menar att han har brutit sin fot. Ja. Men han snackar så kackig engelska och så hade han typ en tand här och en tand där och sen... Men han var glad då, han var i bra form då. Ja, han var jävligt sur. Här kom ju någon sån manlig skötare, jag stod utanför och väntade och så kommer de i det här fina lilla...
stället Bracciano där typ folk som Tom Cruise och sånt gifter sig. Mm. Så jättefint och pittoreskt vid en sjö. Och så kommer han där med någon manlig sköterska så som rullar in honom och så svär han och skriker på italienska och säger att han är dum i huvudet och jävla idiot och sånt. Och så, men så hälsar han så typ, så är han liten och krum och har diabetes och är jävligt sjuk och bara så typ, och så vill han också bjuda på whisky fast det är 40 grader varmt. Och jag bara, kan ta lite vatten? Han bara, så kan han inte säga Ulf. Så rullar han ut i sin rullstol i köket, så säger han Ol! Och jag bara, ja, jag heter inte Ol, så jag svarar inte. Och så är det någon av hans brorson eller någonting som sitter där jämt. Han bara, han menar dig. Och jag bara, jaha. Han bara, Ol! Whisky with the water. Och jag bara, nej tack. Han bara, okej. Och så rullar han ut igen. Och så han är väldigt trevlig så. Han är en sur gubbe så. Men han är lite så här, ja, han tycker det är jätteroligt då. Jag sa, du vill göra film i Italien. Han bara, skitbra så. Det finns inga såna, gör inga filmer i Italien längre, såna gamla skräckfilmer. Så gör inte sånt längre. Så det är ju jättebra, tyckte han. Så han bara, lycka till. Och sen så, ja, hade han lite filmplanscher på väggarna från sina gamla rullar och så. Så det var väl något om att han hade fått flytta från Rom, tror jag, och sen hamnat där för att han hade typ sålt någon killes möbler som han hyrde en lägenhet av eller någonting. Jag vet inte, det var ganska snurrigt. Ja, det var allt för den här gången. Mitt namn är Henrik Möller. Musiken är skapad av Testbild. Hej då.